Fia här påstår att x lika med 7 är en lösning till den här ekvationen. Och Mia påstår att x lika med 5 är en lösning till den här ekvationen. Och jag ska undersöka genom prövning om någon av de här har rätt. Så då tar vi och tittar på vad vänsterledet blir för någonting. Om jag stoppar in en 7a här så får jag 7 i kvadrat adderat med 35. 7 i kvadrat, det är 49 adderat med 35. Jag kan ta och dela här. Sådär. 49 plus 35, 40 plus 30, 40, 50, 60, 70. Sen har vi 9, 79 plus 5, det blir 84. Sådär. Och sedan då tittar vi på högerledet. Då får jag 12 multiplicerat med x som är 7. 10 multiplicerat med 7, det är 70. Och 2 multiplicerat med 7 är 14. Så 12 multiplicerat med 7 är 70 adderat med 14 som är 84. Så vänsterledet är lika med högerledet. Alltså x lika med 7 är en lösning till ekvationen. Sådär. Och nu är det så här att man kan ju frestas och tro då att eftersom att Fia hade rätt så måste Mia ha fel. Men eftersom att jag har en exponent här som är 2, jag har x upphöjt till 2, så kan det finnas 2 stycken lösningar. Hade det stått x upphöjt till 3 här så hade det möjligtvis funnits 3 lösningar maximalt. Så det kan finnas fler lösningar till den här ekvationen än bara x lika med 7. Så jag måste även kontrollera den här då. Då får vi vänsterledet lika med 5 i kvadrat adderat med 35 då. 5 i kvadrat, det är 25 adderat med 35. 25 plus 35, 20 plus 30, det är 50 plus 10, det är 60. Och högerledet här då, 12 multiplicerat med 5. 10 multiplicerat med 5 är 50 och 2 multiplicerat med 5 är 10. Så 12 multiplicerat med 5 är 50 plus 10, det är 60. Så högerledet lika med vänsterledet, alltså x lika med 5 är en lösning till ekvationen. Och svar, båda har rätt. X lika med 7 och x lika med 5 löser ekvationen. X i kvadrat plus 35 lika med 12x. Sådär.